Alltså man kanske behöver lite rastaflätor för att överhuvudtaget synas som kulturminister. Kultur, ja, det är konst. Det är väldigt mycket inom konsten som är kultur alltså. Utställningar, ja, filmer. Det mesta är ju kultur alltså. Och det kan man inte leva utan, utan det ingår i vårt dagliga liv. Ja, det är väldigt mycket. Det är allt ifrån fotboll till att gå och se en teater. Så att det är ett långt spännvidd. För mig är kultur, mat, musik, alltihopa, allt som det är. Det är museer, läsning och ja, lite äldre saker som ja, mest finns på museer och sådana. Historik. Teater, film, böcker. Ja. Kultur är inspiration. Det är väldigt mycket liv, en stor del av livet. Väldigt essentiellt i livet. Kultur är för mig kanske uttrycket av samhället, hur vi, vilka idéer vi har, hur vi interagerar med varandra. Ja, men det är musik, det är teater, konst. Kultur är väldigt många olika saker. Det beror på hur man kollar det egentligen. För att det finns olika sätt att göra kultur, helt enkelt. Jag vet inte, det kan bli teater, att rita saker, sjunga. Det finns olika meningar och betydelse för vad kultur är. Det handlar om allting från Snösätra och graffitikonstnärer som målar på några övergivna industrilokaler till där vi sitter idag nu då, Dramaten och teater och allting däremellan. Jag kan ju också tycka att de här tjejerna och killarna som jobbar med V8 och amerikanska bilar, att det också är kultur. Men det brukar ju gå under subkultur. För mig är kultur supermycket. Jag älskar teater, så för mig är teater en stor del. Och för dig kanske... Men när orden inte räcker till så kan jag känna att då kommer kulturen in. Sätter ord på känslor och på saker som man ibland inte kan förklara med ord. Liksom. Kultur är något basalt, tror jag. Det är liksom väldigt naturligt för oss. Jag tror det är en viktig pelare i samhället. Inte bara som entertainment så att säga, utan något som verkligen betyder någonting för människor. Kultur för mig är att ta del av någonting som man har skapat och vill dela med sina medmänniskor. Jag heter Maria Kortussel och jag är Dramatens VD. Och nu ska vi få vara med om någonting alldeles speciellt. Hur det funkar för kulturarbetare? Nej, det funkar ju inte. Det är jättemycket, många som jobbar som frilans när man jobbar inom kultur. Så det funkar väl inte alls egentligen. När man prioriterar väl hockey och fotboll egentligen framför Dramaten och de fria scenerna? Nej, jag tror att de är väldigt frilansande. Så att jag menar hur det har varit under pandemin, då har det nog varit väldigt svårt för de flesta, så att säga. Som inte är inom kommunen och sådär, som är anställda där. Jag tror ju inte de kanske har något större trygghetssystem. Möjligtvis via om de har något fackförbund.
utan det borde ju vara statligt att man får alltså pengar varenda månad som vilket yrke som helst. I Tyskland har man ju haft den här frågan om systemrelevans ganska hårt när pandemin slog på. Och då var det så att kulturskapande människorna inte anses som systemrelevant helt enkelt. Så jag kan systemrelevanta yrken. Man klassade kanske handel, matbutiker, banker, sådana typer av företag, de klassades för systemrelevant men inte kultur, vilket var sen en stor diskussion för de kulturskaffande människorna, de drabbades ju kanske hårdast av hela pandemin. Ja, det är inte alls bra. Det är väldigt orättvist tycker jag. Och jag är inte superinsatt, men att det har kommit upp till ytan är kanske någonting positivt det har fått med sig, möjligen. Jag vet inte exakt hur det fungerar, men jag tror inte att det finns samma support på det sättet som det finns inom andra yrken. Eftersom att till exempel när man får kanske ett jobb på Operan, det är ju bara liksom periodsanställd. Man har ju inte samma trygghet som att så här, ja, men nu är jag anställd här under en längre period. Jag tror att tyvärr så faller ju kultur ofta, som jobbar inom kulturen så är det oftast, det finns möjlighet till stora bidrag och du kan jobba mycket bidrag. Jag har jobbat mycket inom musik, men det är oftast liksom, där får man ju söka och arbeta själv. Jag tror oftast att det är arbeten som oftast hamnar med stolarna, så kan, jag tror det används, men hur mycket som används så tror jag väl, procenttals, jag vet inte, jag skulle anta en del ändå. Men det är att det inte går att applicera för att det finns ingen enkel mall för kulturarbetare att hitta den hjälp de behöver, skulle jag gissa på. Politiken, människor satsar inte på, värdesätter väl inte kultur på samma sätt som andra saker? Nej, det räknas väl inte riktigt som ett arbete, det är någonting som man gör för att det är roligt, för att det är någonting som man har intresse för. Jag tror att det har varit tidigare. Ja, man ser lite ner på det, och så det där speglar väl både politiker och allmänheten, tror jag. Kultur är ju ändå en stor del av oss som människor och det bidrar till så mycket. Det kanske inte är forskning eller om det är på så sätt, men det ger oss någon typ av samhörighet till vilka vi är, var vi kommer från. Så det borde ha väldigt stor betydelse. Det borde bli lika för alla yrke. För det, det är kulturen som hjälper mycket samhälle, och visst, det finns också andra yrke som ger ekonomi, som påverkar ekonomi i samhället. Men jag tycker att det borde bli lika för alla, för kulturen är väldigt viktig. Vem är kulturminister nu? Ja, nej, inte nu. Nej, nu kommer jag inte ihåg. Jag vet förut, men jag har svårt med namnen. Hon med de här dreadsen, men det är inte så nu. Vi vet ju inte, tyvärr. Ja, det är en ny kvinna från Skåne. Mm. Jag vet inte. Jag har ingen aning. Är inte det hon med flätorna? Anna Lind. Anna Lind. Jag rapplade. Men gud. Du vet. Men då säger man ju så att de byter ju hela tiden, så det har vi inte koll på.